Idag tänkte jag prata om hjärnans tre motivationssystem. Det är en teori eller metod som är utvecklad av Paul Gilbert som arbetar med compassion-fokuserad terapi. De här tre systemen representeras i tre cirklar i tre olika färger. Och färgerna är röd, grön, blå. Och den röda kan även delas upp i både röd och svart. Men jag kommer gå in lite mer på det. De är också indelade i hot, trygghet, utforskande. Den blå är utforskande, grön är trygg och röd, svart är hot. Och de här tre systemen representerar vad det är vi människor rör oss mellan varje dag. Vi rör oss mellan vårt trygga system och vårt hotsystem. Vi rör oss upp till utforskande och nyfikenhet och utveckling. Det är ett faktum att vi rör oss mellan de här olika systemen. Och även om det sker, även om vi inte vill att det sker, så sker det. Men vi kan påverka hur vi rör oss mellan dem. För ju mer medvetna vi blir om de här systemen som finns inom oss, desto bättre kan vi också hantera dem och hjälpa oss att ta oss igenom det här. Jag tänkte att vi ska börja i hotsystemet. Och det här systemet är rött. Det är här våra stressreaktioner kommer in. Vår kamp, flykt, frys, fan och alla de här som jag pratat om i tidigare videos. Och det här systemet är kantat utav olika hormonpåslag som kortisol och adrenalin. Så det här är också en aktivering. Speciellt om vi tänker att vi kan dela upp den här röda hotsystemet i två. Så att det blir en röd och en svart. Då är den här svarta frys som vi har pratat om tidigare. Och här röda, det är vår kamp och flykt. Och här är påslag. Det är påslag som är ganska tungt och kraftfullt för oss. Det är vårt sympatiska nervsystem som är igångkickat på den här röda. Det är vårt parasympatiska som är igångkickat på vårt svarta. Men det är mer som en kollaps. Vårt röda, här slår hjärtat snabbare. Vi får svårare att andas. Vi har svårare att slappna av. Vi blir väldigt rastlösa. Och vi mår inte speciellt bra. Vi är ganska utsatta för det som sker omkring oss. Och det är svårt att hitta återhämtning i det här. För vi är i så mycket aktivering. Och den här aktiveringen kan kicka igång känslor som oro, rädsla, ilska, frustration. Och alla de här upplevelserna som blir tunga och sega och frustrerande. Och vi vet inte riktigt hur vi ska ta oss fram med det. Och den här svarta delen då, den här frysdelen, det handlar ju om kollaps. Det är som att vi går in i en dvala. Det handlar om att vi kanske inte ser, vi kanske inte upplever att verkligheten är verklig. Vi kanske känner att allting är verkligt men jag är en egen liten bubbla. Och allting känns otroligt obehagligt för just mig. Vårt hotsystem är vårt överlevnadssystem. Oavsett om det är faktiska hot, att det är något farligt som kommer mot oss. Eller om det handlar om upplevda hot som när vi tänker och funderar kring. Båda de kan ge lika starka reaktioner i det här hotsystemet. Om vi går vidare till det här blåa systemet, det här utforskar, belönings. Här kickas igång hormon som dopamin. Vi blir ganska entusiastiska och på och peppiga och vi vill lära oss mer. Här är liksom, här kickas igång ett intresse och nyfikenhet hos oss. Det är en otroligt behaglig och rolig och cool upplevelse. Men vi kan inte vara i det här systemet för länge. För ju mer vi söker oss hit och är här och bara liksom stannar här, det kör också slut på oss. Vi blir till slut långvarigt stressade. Vi behöver balansera den här aktiveringen, även om det är en positiv aktivering. Den här aktiveringen behöver vi balansera upp med en avslappning. Anledningen till att jag återkommer till att avslappning är så himla viktigt, det är för att vi oftast glömmer bort det. Vi missar den delen, för vi är på i vårt snabba samhälle om att skapa karriär, gå på olika aktiviteter och fixa och trixa. Min kamera varnar för att det är varmt. Och sen har vi vårt trygghetssystem, vårt gröna system. Här kickas igång hormoner som oxytocin och det här tillhör vårt parasympatiska nervsystem. Alltså vårt, det här avstängda systemet fast mer riktat mot vilande. Så det här systemet kopplar jättemycket till vår upplevelse av återhämtning. Hamnar i det här systemet när vi får beröring.
Och det är även någonting som kickas igång när vi är i kontakt med andra människor. För vi är kontaktskapande varelser. Och när vi är i fas och när vi är i flow med andra människor eller djur, så hamnar vi i det här systemet. Det kan handla både om att den kommer utifrån så att vi känner oss trygga för att andra omkring oss finns där för oss. Men det är också någonting vi kan bygga upp inom oss själva genom att stärka vår självkänsla. Vi börjar bli snällare mot oss själva. Att vara i balans inuti oss är ett sätt att aktivera vårt gröna trygghetssystem. Så de här tre systemen, de påverkar vårt liv på olika sätt. Exempelvis det här blåa utforskarsystemet. Kommer vi in i det utifrån en stressad situation, utifrån hot, så går vi in på det här Zumba-passet, för att Zumba är det är så roligt, jag mår så bra av det. Men kommer vi in dit med andan i halsen och så gasar vi på och vi kanske tycker att det är roligt, men när vi går därifrån så är vi mer slut än när vi kom dit. Om vi innan hade hunnit ta oss upp i det här trygghetssystemet, där vi har hunnit landa, återhämta oss, kanske connecta med våra klass- eller gruppkompisar, så när vi då kör det här Zumba-passet, helt plötsligt så får vi mer energi efteråt. Vi kanske fysiskt är trötta, men vi har mer energi än vad vi hade innan. Att inte ta genvägen från hot upp till Zumba-passet, utan istället försöka aktivt ta oss in i trygghetssystemet innan vi går över till Zumba-passet. Där har vi liksom nyckeln. Där har vi sättet att faktiskt återhämta oss och aktivera att vår nya aktivering blir återhämtande. Kanske lät det där flummigt, men jag hoppas ni förstår vad jag menar. Så de här systemen finns, de påverkar oss och vi har förmågan att hjälpa oss att ta oss mellan det här. Och det viktigaste är att uppmärksamma, vart är jag just nu och hur kan jag ta mig till det här trygga, genom det här trygga in i mitt utforskarsystem. Tack så mycket för att du har lyssnat idag. Lämna gärna en kommentar om du fick några tankar. Ha det jättefint. Hej då.